Jävlar! Det flög, var det en ambulans? Och de skjuter också, ja. Jag visste det, det skulle vara något sånt. Nej, vi har kört fast här. Tja, så måste vi komma tillbaka till LSPDF-serien och idag kommer vi köra som svensk polis. Vi kommer köra lite med XC70, vi har faktiskt ratten med oss idag. Växelspak, pedaler, allt möjligt. Och ja, jag har inte så mycket med uniformerna. Till nästa avsnitt kommer det komma lite nya uniformer som ni säkert vill se. XC70, vi kör lite befäl idag. Jag vet inte riktigt om det kommer påverka någonting. Men vi har nya larm, vilket ni definitivt kommer digga. Och ja, det är väl det typ. Jag tror vi kör lite biljakter. Vi kommer blanda lite första person med tredje person. Det är därför vi inte har hatten heller. För den gör så att man inte ser det första person. Men ja, första person lite då för att det är lite biljakt och ratt helt enkelt. Glöm inte att lämna like och skriva en kommentar ifall ni ser mer av den här serien. Och skriv gärna idéer på när vi ser till kommande avsnitt. Jag vill ändå börja testa lite nya grejer. Så jag är öppen för alla förslag. Bomba på helt enkelt med idéer. Men yes, vi gör oss redo på larm och inväntar första larmet, så kommer vi tillbaka när vi får det. Första larmet för dagens patrull eller dagens avsnitt är en person som har kört på något djur av något slag. Vi kör lite halvsnabbt dit, för det kan vara folk skadade och det kan också vara så att djuret håller på att avliva eller lider och då måste vi avliva det. Så det är därför vi skyndar på lite här bara, plus att vi behöver blockera trafiken. Så. Kanske att vi ska ha en trafikväst när vi står där. Jag vet att ni diggar här lite mer realistiska, så jag försöker hålla mig lite mer till det när vi... Ja, vi fixar väst om vi står vid sidan av vägen och sånt. Alright, så hon har kört på någonting här. Åh, jäklar ja. Hon ska vara glad att den hamnar under och inte i rutan. Den ser jättedöd ut i alla fall. Men vi kommer nog behöva kalla på någon ljudgrej som tar hand om det. Vi ska börja med att snacka med henne, kolla körkort, nykterhet och sånt. Så att hon inte är skitfull. Det är en bra grej. Okej, hon hoppas på att försäkringen tar... Ja, det borde hon väl göra. Om du har... Vad fan heter det? Steget över trafikförsäkring. Jag bara tar alla frågor de hade här. Mumbles. Okej, det verkar vara något lite skumt. Med den här personen. Vad kunde vi mer fråga? Ja, vi ser om hon behöver ambulans eller något. Okej, så hennes arm är det problemet. Men det är väl inget akut just nu känner jag, utan vi kollar, vad kan vi kolla? Vi kan kolla nykterheten. För det antar jag att man gör vid varje, det gör man vid varje trafikolycka antar jag. Med olika slag. Jag har läst på en del inför körkortet nu och då har jag fått läsa att det är sjukt mycket viltolyckor som det heter. Att folk kör på djur, det händer sjukt ofta. Vi ska också kolla upp henne. Att hon inte efterlyser så att hon har körkort och grejer. Vi kanske ska ta hit någon... efterlyst. Spännande att se vad hon är efterlyst för. Men vi börjar med att lägga henne med handfängsel direkt då. Hon var lite osäker på det mesta här. Men jag tänker vi försöker jobba 1000 grejer samtidigt här. Vi söker igenom henne också så att hon inte har någonting på sig. Med tanke på att hon är efterlyst. Vi ska få hit någon som tar hand om djuret och ta bort det, även en bergare nu när hon inte kan köra vidare bilen. Och det är så sjuka grejer. Hon hade bara en handgranat och en pistol på sig. Så hon kommer ju definitivt få åka med. Vi kommer ta hit en patrull som tar med henne in. Kanske dem. Ni kan, du kanske vill. Nej, okej. Vi kommer även söka igenom bilen innan hon beger sig så att det inte finns något där. Hon här var ju på rymmen eller något. Jävlar, det ryker emot honom också. All right, så det fanns svamp i bilen också. Olaglig svamp. Oh, det räcker med en vanlig bergare. Det ska komma någon och ta henne. Vi ska få hit någon för nu är det animal control. Jag vet inte riktigt om det är samma grej. Men vi tar det. Det är någon djurnisse som kommer och tar itu med det. Nu kommer det massa grejer här. Bilar och bergare och sen ska ta hand om djuret och grejer. Vi kör lite vildmark idag för vibens skull. Det var det de här larmen var avsedda för. Nu är det bara älgen kvar här. Jag får sitta över ratten när jag sitter så. Där kommer hon att ta med henne in. Och där kommer han som ska ta hand om djuret. Jag vet inte riktigt vad han gör. Han bärlar bort den.
Han får se vad han kan göra. Nu är det kaos i trafiken här. All right. Han tar med det djuret på sin bil. Han har det faktiskt där bak på... Oh, vi fick ett larm. Som vi får ta. Vi måste bara kolla det här. Han har på riktigt djuret bak i den. Det var fan rätt nice att de har gjort det så. Det är slagsmål och en har en kniv. Så de vill att vi ska skynda oss dit. Jävlar vilken fart vi fick. Och det är precis här framme ju. Kommer ta ut en bil till direkt. Oh, det är någon som blir ganska gött nedsparkad här. Han har en kniv i handen. Åh, oh, släpp den. Han skete det. Han ges inte. Åh, oh, han är på att bli överkörd också. Varför reser han sig? Nu borde la fan räcka. Ja. Nu blev det så. Så som han sprang. Så. Och folk tycker att det är extremt orealistiskt i sådana situationer. Jag kan tycka det med att han springer med kulor i benet och det ena andra. Men om man tittar på verkliga situationer där folk har attackerat polisen med kniv, så har de skjutit liksom flera skott innan personen faktiskt lägger sig på backen. Så det är inte som på film att folk får en kula i benet och ramlar ihop, utan när adrenalin och allting går i kroppen, plus att vissa kanske påtänder på droger och grejer, så det klarar de mer än vad man tror. Alltså de hinner inte ens fatta att de är skjutna förrän de ser det liksom, för att det är så mycket adrenalin. Så de bara springer på trots att trots att någon har skjutit dem liksom. Så, men ambulansen går in och checkar på det. Vi måste skaffa svenska ambulanser. Det är riktigt dåligt att inte ha det. Right, allt var bra med han. Ambulansen är här för han också. Det kan kollegor med tyngre vapen och grejer. Vi ser vad de gör här. Se vad de kan göra åt detta. Jag sköt han ganska mycket. Jag började med benen och sen sköt jag lite mer mot magen. För han gav sig inte. Så jag tänker vi skjuta så att han... Han lever också! Ja, det är ju kanske inte jättetroligt att han skulle överleva alla de skotten, men... Vi får leva lite med att det är ett spel. All right, vi har ett larm. Det är en bit bort, men vi får ta det. Det är en här skulle vi titta ordentligt innan vi körde ut. Det är, vad ska man kalla det, så här... Det är någon som skriker och gapar och det är saker som går sönder i en bostad. Grannarna har larmat in om att det är våld där. Så, ja. Det är troligtvis folk som slåss eller något in i bostaden. Fan, det är trevligt att köra med ratten. Det var länge sedan jag gjorde det nu i poliserien. Det är mer följt av känsla, men det är så jobbigt att behöva byta mellan ratten och tangentbordet och det när man ska gå runt och sånt. Ska vi kanske inte ligga i så jäkla hastighet här. Tutan är faktiskt mer effektiv än sirenerna. Vi ser hög volym det är för er. För mig är sirenerna väldigt, väldigt höga nu. Okej, okay. Vi kör lite galet här, men jag vet inte, det kan ju vara någon som håller på att dö där inne. Och jag vet inte riktigt hur de gör i sådana här situationer. Om de stänger av sirenerna tidigt, eller om de har igång dem hela vägen fram. För jag tänker att om man har igång dem hela vägen fram så kan man ju stoppa pågående våldet. Om det är så att någon håller på att slå ner någon där inne. Men om man kör... om man stänger av dem innan så kan man ju smyga sig på dem lite mer. Men vi kör blåljus på sista biten. Jag vet inte riktigt. Oh, vad dåligt! Nej, det blir han slåss också. Vi skyndar oss dit och ser vad vi kan göra. Jag vet inte vart det är. Det är här det ska vara kaos. Och vad nöjigt att det är väldigt lugnt här. Ta hit en bil till då, för vi är fan själva här. Kanske ska ha batongen nära till hans ifall det skit sig. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra nu. Enter residence, okej. Okay. Jag väntar nog in kollegorna innan vi gör det faktiskt. Se om vi kan se någonting runt omkring. Vi hör ju ingenting i alla fall. Jag tänker att vi kan ta elpistolen när vi sticker in. Men vi väntar in kollegorna bara, nu kommer en jäkla massa bilar här, men det behöver vi. Ja, de har med sig tyngre vapen och grejer också. Ja, vi får se vad det är som händer här inne. Jag tänker att jag kör lite mer icke-dödligt om man säger. Och de kör skarpt. De måste ställa sig här för att komma med in. Ja, vi hoppas att han kommer med in. Annars får vi klara oss själva helt enkelt. Fan, nojigt när man går in så här. För det ja, måste reagera snabbt på det som händer. Hoppas att allting funkar som det ska. Ja. Okej, det är två personer här.
Det verkar som att det är lugnt, kom vi in med tunga vapen och allting. Vi kan fråga vad det är som försiggår. Vad som picks on their phone. Okej. Okay. Så det kan vara någon relationsrelaterad grej. Okay. Why are you here? Do you need help? Let's not get ahead of ourselves here. Yes, please. I don't feel good. Okej. Okay. Det är nästan så jag vill ta med båda de här ut. Vi kan fråga han vad det är som händer. Just the bait is all. Okej, okay. Så det är inget så här våld utan de bara skriker på honom typ. Men vad var det han ville ha hjälp med? Han kändes inte bra, men han var inte skadad på något sätt. Det ser ju till och med jag. Kan du så? Vi ställer den frågan igen. Okej, men jag antar att vi inte kan göra så mycket här då. För jag menar... Men nu kan inte jag ta ner hjälpistolen heller. Jag kan inte göra någonting med den heller. Ja, det var ju tur att det inte var totalt kaos. Men jag antar att vi inte kan göra så mycket. Jag menar, om de inte har slagit varandra eller sånt så kan ju inte vi... Kan inte vi göra så mycket. Jag antar att vi får gå ut igen. Jag kunde inte ens ta upp eller så här, rikta elpistolen eller ta ner den eller någonting när vi var där, men ja, tur att vi slapp det då. För annars vet jag inte vad vi hade gjort för. Ja. Det är färdiga där i alla fall och vi inväntar nya larm. Sådär, nu är vi tillbaks efter en liten spelkrasch och vi har faktiskt ett larm om en brand och en eventuell explosion i ett område. Så vi kommer åka. Det ser ut som att de stannar. Vi kommer åka all in för detta, prio 1. Uff, jävlar, vi kör också. Se här, blir det inte bra med omkörning på den sidan då, bara för det. Nej, men det ska brinna och smälla och grejer. Så eventuellt ett, eller det ska vara en plats där det är känt för ett meth lab. Där de håller på att koka massa grejer. Så det kan hända att folk inte är så glada på den platsen. Och kanske våldsamma och grejer. Vi får se helt enkelt. Vi borde kolla upp stället innan brandmännen kan åka in i alla fall. Och ambulans och sånt. Nu tittade vi ingenstans innan vi körde ut där, men... Kör vi lite terräng här. Allt är lika läskigt. Nu kan vi nog trycka på lite. Stänger av dem och så sticker vi över här. Så är vi typ framme. Nu kommer vi till den här terrängen igen. Bara kolla så att det inte kommer tåg. Så vi kan se branden härifrån. Jävlar vad det skakar i ratten nu. Jag tror inte jag ser min hand. Alltså, det är... Jävlar! Det flög... Var det en ambulans? Och de skjuter också, ja. Jag visste det. Det skulle vara något sånt. Vi har kört fast här. Ja, vi har fler bilar på väg. Underbart. Var sköt de ifrån? Där springer den. Vi tar upp jakten, vi har kört sönder hela bilen och vi har kulor i den. Där har vi en med vapen, ja. Jävlar, jag lade handbromsen mitt i resan. Han är ute i skog. Skjuter vi lite extra bara för att... Bara för att det var så skoj. En till har sprungit från platsen, vi kommer behöva en helikopter. Air unit, frågan vi springer... Nej, vi tar bilen. Trots att den har varit med om så mycket. Men jävlar, jag har ju fan handbroms där. Jag trodde jag la den i neutral, men jag blir ju så van att lägga handbromsen direkt på så att den inte rullar iväg och håller på bilen. Ja, nu kör vi så här. Vi ska åka till sista positionen där vi såg han innan det skett sig. Vi har två kulhål i bilen. Jag ska ha sprungit hitåt. Vi har helikopter uppe. Nu blir det lite intensivt, men jag gillar såna här lägen när det verkligen är jakt. Så man kan lägga en liten god drift med handbromsen bara för att... Jag vet inte, helikoptern drar ditåt. Jävlar, vår polisbil är skadad. Vi måste nästan åka tillbaka och kolla igenom området sen. De har sett han! Där, jag ser ju fan också han, ja! Jag vet inte, han här är ju också beväpnad. Behöver fler bilar på den här jakten. Springer bredvid motorvägen. Ah, vad den svänger äcklar sig i terrängen nu. Ah, han står och skjuter mot helikoptern. Det måste vi väl kunna besvara, eller? Ja, ah, om vi sett där föll han. Nu sköt vi han utan att han...
Ja, det är footpursuit och jag har en jävla reflexväst. Vi får ladda om. Han får inte tag i någon bil. Vad fan vad jag skulle haft med en bil just nu. Jag ser ju han, men han skjuter ju inte. Jävlar, vilken footpursuit det är. Där springer han igen. Jävlar, vilken jakt det är. Vi har inget skydd. Om man vänder sig nu så kommer jag skjuta allt jag har. Att han springer. Ja, han har blivit skjuten några gånger, men han springer på han. Vi har en bil på väg. Även till polis ute i skogen där som kommer. Och det är djur här, hoppas inte de går till anfall. Bara inte han får tag i en bil nu, för då är vi körd och vi ska löpa efter den. Folk som kör fyrhjulingar här. Åh, han blev påkörd av den! Klockrent! Spring! Kollegan sköt han. Kan inte du lämna mig? Ah, han drar sig vapen! Bara kolla läget lite, där var han ja. Vi går fram och säkrar den då. Jag vet inte om vi kommer hitta vår bil igen. Jävlar, det är kaos där. Och se om vi kan få tag i det vapnet, så kan vi titta en ambulans här. Så, vi har vapnet. Ambulans är på väg. Vi kan nog hölstra den. Ja, nu kommer det. Nu kommer förstärkning. Det är alltid så. Det är som på film. Så fort kaoset är över, då kommer all förstärkning i världen. Fan, då måste vi springa tillbaka och hämta vår bil igen. Kanske kan ta fram en ny bara med tanke på att den var så sönder. De borde laga den ändå. Och vi har en kulhål i vadra arm. Så vi kan ha något mer kanske. Ja, två i den armen och en i den. Vi klarar oss rätt bra ändå. Vi krigar på ändå. Vi är redo på larm. Det var ingen dålig smäll där inne eller. Vi fixar fram en ny bil och så inväntar vi en larm. All right, vi har larm om en biljakt. Det är några som vägrar stanna. Så nu blir det lite rally. Oj, jäklar vad rally det blev. Se, ja, vi klipper rakt över här. De ska vara till höger, de ska ha en bil efter. Ja, det är någon som försöker stanna dem och de har inte velat stanna. Nu behöver de hjälp med den här jakten. Och vi kan hinna lägga fram en roadblock här om vi hinner fram. Jävlar vad det går. Nej, backen. Kom igen. Alright, han kommer rakt mot oss nu. De har polisbilar. Oh, de gjorde en prejning där. Nej, vi är precis bredvid dem ju. Jävlar vad de sladdar runt och har sig. Nej, vi får tänka om. Det var för få bilar där för att göra en blockering. Gas, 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 gas. Kommer de? Det blev inte så mycket först, så jag tänkte vi kan köra lite nu kanske. Ser ut som att det är prejningar och grejer här framme nu. De kom mot oss, det är jättedumt att göra så, för då smäller det. Ta en vänster, det gör vi med. Nu tittar inte jag ens höger ifall det kommer någon, vi får hoppas att det inte gör det. Han bromsar för att han ska låtsas svänga in då, så gör han inte det. Fler bilar kommer. Åh, ja, ja. Säg så gärna, ge något slags tecken på att du ska köra om där innan du gör det. Jag stänger om mina sirener när han hamnar då. Kan han hinna? Nej, vi vågar inte klippa han här mitt i korsningen. Nu kan vi kanske göra en prejning. Om bilen vill. Oh, vi tryckte till den här rätt gött mot kanten. Tryck ut den från vägen kanske. Oh, backa inte på mig. Jävlar vilken fart de har nu. Ja, det är en bil där framför. Ja, de han fintar runt om, ja. Ja, vi hackar hjälp på den. Jag tror vi kör våra egna sirener. Nej, nu är det offroad igen. Jävlar, nu kommer det rycka som fan i den. Men nu kan vi nog preja den lite lättare. Dock trappar ju vi kontroll lika lätt som dem. Alltså jag menar, kolla där. Kom, är vi kanske bättre på det här plastfalten. Ingen aning om de är beväpnade eller så. Nej, så kör in i kollegan. Gas, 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 gas. Nu kan vi då stänga oss redan när de är så... Vi får två bilar med sig redan här.
Måste jag vara döv som polis och sitta och höra den sirenen ut. Fan, nu ser jag inte vad jag kör för att det är så mycket rök. Oh, någon körde in i hela stoppskylten. Ah, där är de ju. Ah, jag kanske hjälper pistolen för de andra lär ju gå all in med vapen. Han har ingen vapen. Vad jag ser i alla fall. Ah, han har vapen! Och jag sköt honom med elen! Akta han nu, han har ju fan pistol i handen. All right, han ger sig. Det var bra att vi tog elen där så att han fick sin chans. Den tar jag upp. Så. Ge fan i att stå och tuta alltså. Nu har sånt jävla kaos här. Ta någon hand om han. Kör du så blir det illa. Ja, vi kan ta två bilar fram. Kan ta och söka igenom bilen också. Här verkar vi ha någon jakt annars lag också. För den här bilen här. Ja, vi tar en bergare till det. Men är det jakt på den här bilen eller? Ja, det är det fan. Aj. Han körde ju på polisen. Akta nu. Är det folk i vägen? In i bilen. Där har vi han. Aj, jag ligger i backen, du fuckade dig kollegan. Akta dörren. Vi behöver helikopter eller någonting. Ja, vi tar ett bil och helikopter. Han där körde ju faktiskt på en polis. Nu trycker jag på som fan. Nu jävlar. Nu jackel. Oh, det kan bara skrek där i backen. Oh, de vänder tillbaks till samma ställe som innan. Jävlar vad polisen kör. Jävlar vad han håller på. Så ja. Han här var inte rädd för att köra på en polis förut. Så inte jag kör på en. Ja, ah, han är ju ändå hoppat ur bilen. Jag kanske hjälper pistolen igen. Jävlar. Ja, men det är kul när det händer sådana här grejer som man måste säga snabbt efter. För där var det så jäkla nära att vi tappade han. Hade han fått gasa på lite där? Vi fick ju dock helikopter jävligt snabbt. Plus att kollegan kom. Men vi lämnar över han till kollegan. Och jag tänkte faktiskt säga där borta att vi är färdiga för dagen. Men det kom en till grej som vi fick ta. Men nu är vi färdiga för dagens patrull med larm i alla fall. Men yes, vad tyckte ni om dagens patrull? Skriv gärna en kommentar, lämna en like. Vad fan, jag hann mitt ute i vägen och blev påkörd. Ah, ja, vi är inte i patrull nu så någon annan får ta det. Men yes, skriv gärna vad ni tyckte om videon. Så drar vi handbromsen. Men yes, vi kommer att höras i nästa avsnitt. Så glöm inte att lämna en like, skriva en kommentar. Så hörs vi då.